Sändningen presenteras av jab.se. Kampsportskläder och utrustning på nätet och i butik. Kimura.se, står här med Kristoffer Muren som nyss vann sin match. Kanske inte på det roligaste av sätt mot Ali Ametsiane. Nej, tyvärr blev det katt. Ögonbrynet. Det är aldrig roligt att vinna på katt, men givetvis är det kul att vinna. Jag hade gärna velat sett en annan utgång bara. Blev du förvånad? Det hände vid några tillfällen i matchen att du tog hans rygg, försökte arbeta in en rear naked choke. Blev du förvånad att det inte riktigt gick som du ville? Nej, jag vet att han är bra. Jag vet att hans förra match hade Vassberg han på rygg också och hade jättesvårt att få in den. Så jag hade räknat med att det skulle vara svårt. Anledningen att jag tog rygg var att kunna dela ut några slag extra därifrån. Kan du förklara lite grann uppkomsten av kattet som han fick i matchen? Höll han uppe mot buren, lyckades få handen bakom. Bakom ryggen på han. Slog han ett par gånger och sen fick in ett knä på utgången. Jag tror det var då han blev kattad. Jag är lite osäker, men jag tror det var då. Beskriv den här känslan att ha den här publiken när man slåss i Lisebergshallen och väldigt många människor liksom bara hejar fram en. Hur känns det för en fighter? Det ser precis som serien Spartacus. Man står där inne, alla kommer och skriker. Ja, det är så jävla skönt där. Det är bästa som finns. Kristoffer Muren, vinnare mot Ali Ametsiane. Tack ska du ha, Kristoffer. Lycka till i framtiden. Tack. Stå här med Ali Ametsiane som tyvärr inte räckte hela vägen den här gången mot Kristoffer Muren. Ali, berätta lite grann vad som hände i matchen. Alltså, han kommer ut starkt, eller vi börjar med att känna lite på varandra och sen så märker han att han inte vill vara med i stående och försöker dyka. Och han är jättebra, driver sina dyk och driver på mig in i clinch, tar ner mig på marken, jag kommer upp och han, någonstans där så får han in ett knä. Och det var tillräckligt djupt för att domaren skulle stoppa det hela. Det här var din andra match zone. Du gick i match också. En riktig krigarmatch. Känner du besviken att det inte har riktigt gått din väg under de två tillfällen igen? Alltså förra matchen så jag har ingenting att säga om den. Alltså det var spelar ingen roll vem som vann eller förlorade. Utan det var en riktig krigarmatch och folk kommer att komma ihåg den matchen. Synd att jag inte kunde prestera på samma sätt den här gången. Och självklart gör domaren sitt jobb. Jag måste skydda mitt ansikte bättre nästa gång. Hur känns det att som en fighter träna så hårt och så länge? Pancras gym, ni blir körda hårt av Omar. Och sen komma till en sån här. Och sen när något sånt här händer, att det inte är liksom ens eget fel, att man inte räcker till. Berätta lite grann hur det är. Jag känner mig ganska besviken faktiskt. Ja. Och inte sur, men jag känner mig lite ledsen över att det blev så här liksom. Och så just nu är det ganska jobbigt. Men det kommer gå över och det kommer göra mig starkare i framtiden, det vet jag. Vi håller på det i framtiden. Kimura.se står här med Ali Ametsiane. Tack så hemskt mycket. Kimura.se står här med en väldigt besviken Kristoffer Svensson efter sin match mot Frode Hansen. Kristoffer, berätta lite grann vad det var som hände i matchen och den lite kontroversen som har skett efter det. Första ronden blev så stående att men vi utbytte slag, blev ungefär jämnt där. Jag fick ner den i första, kontrollerade den i side. Jag tyckte jag hade den ronden, men så fick jag ett knä, han skrev då, fick minuspoäng. Andra ronden gasade ut mig, blev lite trött, den ronden gick till han. Tredje ronden, utbytt vid slag, jag tyckte jag träffade bättre än han. Jag träffade mer rena träffar, fick ner han. Höll kontrollen, men samma sak där, ett skrev i knät och minuspoäng direkt. Det är svårt att vinna match med två minus, annars hade det varit min match. Du fick poängavdraget, första poängavdraget fick du först. Ja. Det absolut första fick du utan någon som helst varning. Ja, varning. Samma sak med andra, ingen varning där heller. Hur ter du gentemot det? Vad tycker du om när det sker? Jag tycker att det är skandal att jag dominerar matchen, jag vinner matchen och blir bortdömd. Alltså ingen varning, ingenting. Det räcker med att han är böjd och reser sig upp precis när jag drar knät. Då är ju han skrev längre upp. Och det går liksom inte, det går inte att döma bort någon sådär. Man ligger i och tränar hårt och så dömer de bort den för en jävla skitsak. Vi står här också med Janni Lax, din tränare, Karlstad Hilti. Berätta lite grann om hur du ser på saken. Att få ett avdraget poäng utan någon som helst varning. Vad tycker du om det, Janni? Jag tycker givetvis att det är fel att man inte varnar. Men nu träffade han pungen första gången och vi köpte, det var 1-1 första ronden. Han eventuellt förlorar tycker jag andra ronden, han blir lite trött. Tredje ronden, han vinner tills han får
den här igen. Och alla vet, jag var frågan nu, de sa att han träffade pung. Jag såg inte, men vi tyckte att han, det är så lätt för den andra att ligga där och hämta andan efter att han håller på att knocka honom nästan. Så att ja, 2 poäng, det är omöjligt att vinna. Vi skrek kanske några fula ord i tvn att han måste avgöra, vilket han måste, det är omöjligt annat, men han lyckades inte idag så. Men att få en poäng bortom utan varning, det är väl det som är diskussionen är. Hur ter du dig till det? Man ska varna om det inte är direkt uppsåt. Man ser om det är uppsåt eller inte. Men en clinch när bägge brytan försöker knä kroppen, att shit happens liksom. Det är så. Speciellt andra knä. Jag vill se reprisen om det här, men de sa att det var, men vi får se. Kimura.se står här med en väldigt besviken Kristoffer Svensson och Janni Lax. Vi önskar dem all lycka till i framtiden. Tack grabbar för att ni tog er tid efter matchen. Kimura.se står här med Mats Nilsson som har vunnit sin match väldigt, väldigt, på väldigt kort tid mot Gluak. Just det, just det. Berätta lite grann om matchen. En minut, vi börjar stående. Jag jabbar lite, jag slänger iväg någon cross. Sen upptäcker jag lite själv att jag står i fickan, så det blir nästan att vi byter bara. Så jag försöker hitta avstånd. Jag pratar längre än matchen vara nu, känner jag. Jag försöker hitta avstånd. Han kommer vävande, då skiftar han över och tar ner. Mount, pang, pang, han vänder runt oss i halsen. I och med att du är mästare i Fila VM som gick, ja, känner du att du har så pass självförtroende att du kan gå ner till backen med vem som helst i Europa? Nej, det ska man inte säga. Så det är olika idrotter också. Liksom. Och när jag vann min VM-final, då var det en taktisk, alltså en topprestation. Taktiskt, strategiskt, fysiskt. Alltså allting stämde på en och samma gång. Här, ligga under kanske och trolla, det är inte så roligt alla gånger, utan då blir man slagen. Berätta vad är i framtiden nu för dig, i och med att du har fått det otroliga skjutset som finns i och med din grappling. Vad finns i framtiden för Mats Nilsson? Alltså jättesvårt att säga. Nu, jag fick ju en jättebra match i Finland innan denna ju, i mitten på september. Och du säger mot vem? Men jag fick den, alltså, den har varit. Vi pratar dåtid. I mitten på september. Sa jag december, det sa jag kanske. Ja, skitsamma. Det var därför jag blev ställd. September. Mot han Timo Suhonen. Och om ett bälte, sen vet jag inte om det var ett Kalle Anka-bälte, men det var ändå en titelmatch, han hade ett riktigt bra rekord. Torska den matchen och då blir det så, då halkar man ner lite nu så får man bygga upp sig lite. Och jag tyckte jag tog ett bra steg på vägen idag, men dominant prestation. Alltså vad jag tycker om rankingssystemet i Sverige? Eller? Ja, lite kort. Alltså jag tycker det är svårt att ranka, det finns olika organisationer. Nu har vi sånt här att det finns 4 i alla fall tror jag. Och då har jag inte räknat med K1 som också kör MMA ju. Och alla har sina bälten liksom, utan jag tror man får titta till records, erfarenhet, och så ger det sig själv när folk möter varandra bara. Jag tycker det man ska ta sig all... Detta, jag gör det för det är roligt liksom, det är grejen. Kanske det som är grejen, att man ska göra det för att det är roligt? Ja, alltså jag tycker så absolut, och jag menar nu, jag gick in till Wild Boys för att störa honom lite, för den har Krokop använt i 100 år och han är från Kroatien, så att... Sånt tycker jag är roligt liksom. Jag har kommit inte på något roligt att säga i intervjun, men jag fick en bra låt i alla fall. Det var roligt nog. Kimura.se står här med en av de absolut bästa grapplersna i Sverige, Mats Nilsson. Grattis och lycka till i framtiden. Tack. Sändningen presenteras av jab.se, kampsportskläder och utrustning på nätet och i butik.